Inte ut den, den är så här med. Vad sa du den då? Ni vet mycket fall, men nu ner oss. Nej, det är långsamt där. Så det är lång kraft. Fan, vad fan som den är med. Nej, det var inte skönt. Den är bäst. Nej! Två elefanter va? Det lägger du. Big mouth. Nej, vad fan! Det är inte roligt bara. Är det vad min mamma sa? Okej.